Hej och välkomna till en ny video här på min kanal med Fis och Grande. Idag hade jag tänkt att vi skulle fortsätta spela spelet Hope. Sist gång vi spelade så avslutade jag här. Och jag märkte nu att man kunde trycka på någon interact här. Vilken knapp nu det är. Vad? Hur gjorde jag det där? Så. Jag tittar på YouTube. Så ni tycker säkert, nej men vadå, han tittar ju bara på YouTube, är inte det fusk? Jo, det är väl lite fusk, men det här var lite långsökt kanske. Men i alla fall, det är dit man ska. Wow.
det är allt. Känns ju som om det var lite onödigt att döda den där om det här var liksom allt. Inte vad skulle jag. Kan du sluta dö? Det vore väldigt bra. Bra så. Gunnar! Hoppsan. En gång till. Då blir inte jag glad på det, okej? Så, bra Gunnar också. Bra, riktigt bra gjort.
fan. Ja. Jag har försökt det väldigt många gånger nu. Med ja, olika grejer. Ja. Men ja. Jag, när jag kollade på YouTube också, så märkte jag visst en grej som, ja, hade varit bra om jag fick reda på förut, när jag var nere. Det var att det stod en sån här lådmojäng här uppe, som man antagligen ska putta ner typ. Så, ja. Och då ska vi få in den där, tror jag. Här är din lilla maskmojängklumpgrej. Ja, och då kan jag hoppa. Sådär. Jaha. Tillbaka här och jag vet, jag tittar mycket på YouTube nu, men det här är lite för svårt för mig. Alltså jag gör ju det här bland annat för er skull, för att vi ska komma vidare och inte bara vara på det här tråkiga, dystra stället med massa blixtrar. Så ja, det är ju därför. Men jag tror jag har hittat rätt sätt här. Jag var väldigt nära förut med att klara det. Men jag klarade det ju inte då. Men ja, ändå. Här ska jag ta. Och så ska jag dra den hela vägen hit bort till den andra lilla hålan. Och då ska jag jag ska dra ut den här först. Och så drar vi den. Och nu kan jag snart dra i den där knappen där borta. Jag bara trycker in den så. Sådär ja. Äntligen. Ja. Ha. Vad var det som hände då? Vad är det här? Okej, vad händer nu? Jag ska hämta den där andra svärdsdelen kanske. Där sitter du.
Där är min mamma. Mormor. Ja, Aska, vår gäng. Ja, där var det någonting. Eller? Var det någonting där? Ja, det såg ut. Det var en spargrej. Sådär. Ska bara hämta min jättestora gå-robot. Må jag en gå-grej, spring, gå. Krabba. Saksmannen. Inte hans familj. Sådär, två stycken robotgrönsaksmannar kvar. Innan det händer någonting speciellt att ta. Och så klättrar vi upp för den här lilla stegen. La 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 la.
det var ju typ sådär den stora robotgrönsaksmannen gjorde i första avsnittet när han bankade till en stor blomgrej. Och nu gjorde jag samma sak. Ska jag... Nej! Så skulle jag nog inte göra. Så gör man inte. Var det så enkelt? Skulle jag bara stå till den igen?
där. Ja, just det, jag säger vad det är då. Nej. Blir ett bra ställe att avsluta på då. Det blir som en liten cliffhanger. För jag står på en klippa liksom. Och, ja. Cliffhanger. Ja. Men då ses vi i nästa avsnitt. Och glöm inte att prenumerera, likea, dela. Och ni ska inte dislikea. För det blir inte så roligt. Och kom ihåg nu. Dela, prenumerera, likea. Dela. Prenumerera, likea. Bra. Prenumerera gör du på den röda knappen där nere. Ja. Hej då!